1326 eller 1220 med ett C. Dela upp täljaren och nämnaren, täljare och nämnare i primfaktorer och förklara varför 35 och 66 inte går att förkorta. Ska vi titta? 35, 66. 35 kan vi 7 multiplicera med 5. Och 66 är 6 multiplicera med 11. Nej, inte så. Vad är det? 7 multiplicerar med 5 och 6 multiplicerar med 11. Och sen 7 multiplicerar med 5. Sen vi har 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med 11. Som ni ser nu, det finns ingen som är lika i täljaren och nämnaren. Det finns ingen samma siffra som vi kan dividera så att det blir 1. Så det går inte att förkorta den här. Det finns ingen 7 i nämnaren. Det finns ingen 5 i nämnaren. Och samma sak där. 3, det finns ingen i täljaren. 2 finns ingen i täljaren. Och 11 finns ingen i täljaren. Och primfaktorer har jag redan. Jag kan inte faktorisera mer. Så det går inte att förkorta.